Tjejer, berätta vad vi gör nu. Eller berätta lite grann. Vi håller på och pysslar. Mm. Fast det är ganska hemligt pyssel får man väl ändå säga. Mm. Men man skulle kunna säga att det kommer upp på en viss flik snart. Mm. Eller det är till en flik. Ska vi... en viss hemsida. Kanske med tre... En ledtråd. Ja. Till exempel det här och detta kanske. Mm. Och det här. Ja. Nej. Man får helt enkelt följa hemsidan för att se. Men vi har väldigt roligt att vara på. Bra! Yay! Där är min tumme. Bra. Hej då. Hej. Säg hej då, bloggen. Hej då.